Hej och välkomna tillbaka till vlogg nummer 2 i vloggveckan. Jag har sovit jättelänge. Klockan är 10:30 och jag gick typ precis upp från sängen. Men jag har inte sovit någonting i natt typ. Jag har blivit väckt hela tiden. Jag fenomenade ju det här ljusröret igår. Så fick jag ett mail om det. De har även ringt mig. Jag ska ringa dem. Man ska byta glimttändaren och det var det han sa i affären också. Men där var ingen. Vi har bara tagit bort ett ljusrör. Där var ingen sån. Och jag har läst det att det finns sådana som inte har det. Nya modeller som det är sådana. Alltså jag fattar ingenting. Jag ska se om jag kan... Om de svarar. De ringde mig klockan 07:51 i morse. Då sov jag. För att komma till växeln, tryck 1. För det står här, i nyare installationer används inte glimttändare utan tändningen sker på elektronisk väg med ett elektronisk driftdon. Så jag vet inte, för att det satt ju ingen nu, så då antar jag att det inte ska vara det, men ja, jag vet inte alls. Vi har aldrig haft icke-fungerande belysning i... lägenheten vi har flyttat in i. Och när vi bytte ljusröret i den andra lampan här i köket som heller inte fungerade, då, ja, vi visste ju ingenting om ljusrör. Men den funkade ju att bara byta och bara sätta in en ny. Så jag har ingen aning. Måste bara kolla en sak ute i här. Ja, det står lite en sån här takeaway påse ute i trapphuset och igår typ vid 12 när Sebbe hade rensat kattlådan och skulle gå ut och slänga bajset så sov han den. Vi har ju liksom inte beställt någonting. Och det stod ingenting speciellt på kvittot. Det såg inte ens ut att vara kvitto från Fedora. Och sen så, vi ville inte knacka på våra grannar mitt över. För liksom klockan var 12. Och de har ett litet barn. Så jag antar att de sover. Så vi ville inte knacka på och väcka dem. Det behöver liksom inte ens vara deras mat. Så antagligen så... någon kommer inte levererat maten och bara satt den där. Men ingen aning om hur smart det var. Men den står där. Så jag antar att vi får slänga den. När vi ska gå och slänga sopor. Här i frysen. Alldeles ner. Har vi baguetter. Här har jag ett litet pussel som jag inte har blivit klar med. Såna här frysta baguetter som jag tänkte att jag ska... tillaga. Jag har inte druckit kaffe under hela tiden nu när jag varit sjuk för att jag vet inte, jag tycker det blir sån här äcklig känsla i halsen. Typ det enda jag kan dricka när jag har ont i halsen och är förkyld är te. För allting annat bara känns konstigt. Så det blir detta min första kopp kaffe på mer än 2 veckor. Det är så gott. Det är så gott. Idag så kommer jag inte gå ut och gå nu på morgonen. Jag tror nog inte jag kommer fortsätta med det. För alltså jag tycker inte om att gå och lägga mig i sängen på kvällen utan att ha duschat. Alltså jag är en sån person som tycker om att duscha på kvällen. För att jag tycker om att vara ren när jag lägger mig i sängen. Jag tänker absolut inte duscha 2 gånger på en dag för det är jättedåligt för huden. Särskilt nu på höst och vinter när jag blir jättetorr och får eksem och sånt skit. Det är bara ett recept på att få eksem. Jag tror också det är bättre att gå på kvällen. Kanske vid typ 7-tiden, mellan typ 7 och 8, för då gör jag ändå av med energi. Så har jag lite lättare att somna kanske. Så tänker jag. Det enda tråkiga är att det är så jävla mörkt då.
Det får faktiskt bli marmelad på paketterna. Jag tror vi ska upp. Och våra ska fri. Det är inte jättemycket grejer vi har. Inga pålägg eller något sånt. Men jag hittar faktiskt en marmelad. Och det är en sån här fin marmelad också. Mm, kolla så gott. Nu ska jag avnjuta baguetterna, kaffet framför tvn. Kan du berätta om att vi tar på räkningarna? Ja, innan jag gör någonting idag så, så ska Sebbe betala våra räkningar. Det är alltid han som gör det. För om jag hade haft den uppgiften så hade det aldrig blivit några räkningar att betala med mitt jävla minne. Så jag måste bara sätta mig ner och planera min ekonomi och föra över pengar och swisha honom för hyra och sådana saker. Vi hade gjort av med räkningarna vi hade fått. Men de låg faktiskt där jag hade lagt dem från början. Ja, det var bara att de låg under allting så hittade. Ja, det låg massa saker ovanpå så väl där, men inte så det. Jag har faktiskt varit ganska smart här i förväg till mig själv i att jag har skrivit ner hela min inkomst i alla fall, räknat ut ja, det är bra. Skatten jag ska lägga undan och sånt skit. Så det har jag ju varit duktig med. Jag hade bra med barnen, tror du om mig? Ja. Alltså jag har ju typ så här 1000 olika konton på i min bank för olika grejer. För att jag, alltså jag kan inte ens tänka mig att bara ha ett konto och bara ha alla pengar. Det har varit jättekonstigt, utan jag har konto för allt. Allt. Som vanlig konto, jag har ett bensinkonto, jag har ett rör-e-konto, jag har ett eget företagskonto. Fill och skönhet har jag. Jag har ett hemkonto, ett huvudkonto, ett klädkonto, ett matkonto, ett reskonto, ett sminkkonto, jag har ett sparkonto, jag har ett utgiftskonto, jag har ett YouTube-konto och jag har ett skattekonto. Så jag flyttar ju lite så här emellan vad jag behöver lägga in pengar och där Swish dras ifrån och ja. Och så skriver jag alltid upp vad jag har fått in på månaden och sen vad jag flyttar pengarna. Just nu så flyttar jag inte så mycket pengar för att jag har inte så mycket pengar. Så jag kan liksom inte spara några pengar just nu som jag har gjort innan. Så just nu är det bara så att jag flyttar pengar till de ställena där jag vet att det dras avgifter varje månad. Vad är det? Vad vill du ha den här? Hur mycket? 580. Oj, men det var billigare än förra, ja. Men jag har släckt allt. Ja, och använt värmeljus. Vad sa du? 580. 80. Varför ska jag behöva räkna ut det mot dig? Men du höll ju på med det ändå, så då kan du nej, inte bara göra nej, det. Nej, jag var färdig. Jag har inte behövt göra det. Jag har gjort mer. Nej, men räkna inte då. Nej, 5238 kronor, du vill med. Sa du 5238. 38. Så. Då var vi färdiga med hela budgeten denna månaden. Nu när detta är färdigt så ska jag ta och fixa mig. Alltså klockan är ju ganska mycket nu eftersom att jag gick upp så sent. Klockan är 12. Så jag ska fixa hudvården och så tänker jag att jag ska sminka mig så att jag känner mig lite mer vaken och fräsch. Fan, min tand har gått sönder. Jag har gjort en, alltså såhär, jag har typ lida för att jag slog sönder min tand på studentveckan. Men det har typ ramlat av. Ni fick ju se lite när jag planerade månadens ekonomi och budget. Jag vet att pengar är ett väldigt känsligt ämne för väldigt många människor. Det är väldigt många som har väldigt svårt att prata om pengar och dela med sig vad man tjänar och bla bla bla. Jag själv är liksom uppväxt med att det inte är någonting konstigt att prata om. Liksom, det är ingenting man, alltså att man ska skämmas för man inte har mycket pengar. Ja, alltså ni fattar. Jag själv tycker liksom inte det är konstigt att berätta för någon vad jag tjänar. Eller vad jag har för utgifter. Eller vad jag lägger mina pengar på. Jag tycker inte det är konstigt. Jag tycker liksom inte att det är ett känsligt ämne. Och jag tycker att
det är så det borde vara. För att det är ett stort problem att liksom folk inte har någon kunskap om hur man lägger upp en budget och hur man har hand om sin egen ekonomi. Och jag har alltid varit jätteduktig med pengar. Jag har alltid sparat mycket pengar. Jag har aldrig direkt varit en person som slösar. Sen så är det ju olika vad man tycker är slösa eller inte. Vissa kan ju tycka att det är slösa att jag till exempel köper hudvård. Medan jag tycker att det kan vara slösa att man betalar för ett gym eller köper datorspel. Det handlar ju helt enkelt vad man har för hobbies och vad man liksom prioriterar i sitt liv. Men jag har alltid haft bra koll på liksom min ekonomi sen jag liksom har varit jätteliten. Och som sagt, jag har alltid tyckt om att spara pengar. Och det har jag ju liksom fått lära mig hemifrån. För jag kommer ju liksom inte från pengar, om man säger så. Liksom vi har haft det bra, bättre än många andra. Men vi har ju ändå liksom inte haft ett överflöd med pengar, utan man har fått lära sig att ta väl hand om de pengarna som vi har. Jag har typ alltid tjänat bra på de jobben jag har haft. Förutom när jag jobbade inom vården. Då var det inte så en jättefet lön, om man säger så. Men liksom de senaste 4 åren så har jag ju haft jobb där jag har haft ut minst 20 000 i månaden. Det är ju liksom en bra lön. Det är egentligen jättemycket pengar. Det beror ju på vad man jämför. Men jag tycker det är jättemycket pengar i alla fall. Och sen nu, när man liksom så här hamnar i en sån situation som vi har gjort nu. Vi har inte mycket pengar att röra oss med just nu. Det är liksom flera månader nu där jag liksom inte, jag har inte fått in någonting. Utan jag har bara gått pack. Men jag tror att det är en viktig sak att prata om också, för man kan liksom inte alltid ha pengar, för saker kan hända. Man kan ju liksom gå från att ha liksom ett välbetalt jobb till att bli av med jobbet och sen liksom inte ha någonting. Och helt ärligt så kan det hända vem som helst. Nu har vi ju haft extrem otur med att vi båda två blev av med våra inkomster samtidigt. Det gör ju situationen lite extra jobbig. Men sen så samtidigt så har vi ju ändå tur att vi har varandra och liksom kan hjälpa varandra. Om den andra inte har så mycket pengar så kanske den andra har mer. Alltså ni fattar, vi är ju 2 personer om alla våra utgifter. Och då blir det ju mycket, mycket lättare. Det hade ju varit mycket svårare om jag exempelvis bodde själv och skulle stå för alla utgifter själv. Det hade ju blivit mycket, mycket mer pengar. Där har vi ju lite tur. I och med att vi är 2 och liksom alltid, aj, fick jag det här igen, alltid hjälper varandra. Det är ju helt klart mycket svårare om man är ensam. Och liksom aldrig har haft en chans att kunna spara på sig en buffert. För att det kan inte alla göra, för att alla har inte den ekonomin. Vi båda 2 har ju kunnat göra det nu. Och vi båda 2 är ju sparar mycket pengar. Men det är ju liksom inte verklighet för alla. Alla kan ju inte göra det. Så jag försöker liksom absolut inte säga att vi har det jättedåligt. Visst, vi har lite pengar just nu. Men vi har det mycket, mycket bättre än många andra. Just för att vi har haft möjligheten att kunna spara pengar så att vi klarar oss. Oj, jävlar. Och jag känner att jag har fått lärt mig tidigt i livet att det är väldigt viktigt att spara pengar. För att man vet aldrig vad som händer. Ett arbete är liksom inte säkert. Allt kan hända. Som Sebbe som hade oturen med att han blev utbränd och blev sjukskriven och därför blev uppsagd. Sånt kan hända vem som helst. Och det är jättetråkigt att det kan bli så, och jag tycker inte att det borde få lov att gå till på det sättet liksom. Men what to do? Men jag tycker att det är viktigt att också ta upp sådana saker. För man kan ju känna sig ganska ensam om det är så att man har det sämre ekonomiskt. För att det verkar alltid som att folk har extremt mycket pengar. Liksom alla kan köpa en bostad, alla kan ha en bil, ni fattar, sådana saker. Allting handlar ju om pengar. För att kunna bo någonstans, för att kunna köpa mat, alltså allting är ju bara
pengar. Och när man inte har det så är det ju ganska kämpigt. Men jag tror att det hade varit bra om fler liksom hade vågat prata om att men vi har det jävligt dåligt just nu av olika anledningar liksom. Allting kan hända. Liksom man kan bli sjuk. Och det är liksom ingenting som man säger. Man kan inte hjälpa det. Man kan bli uppsagd av olika anledningar. Och man kan helt enkelt ha oturen att man har ett väldigt dåligt betalt jobb. Men att man i alla fall liksom inte är ensam om att ha det lite knapert. Men jag har ju i alla fall turen att jag tjänar i alla fall pengar på min YouTube-kanal. Då vet ni det. Och jag hoppas att det kanske kan kännas bra för någon där ute att höra att alla inte har ett överflöde av pengar liksom. För så känner jag väldigt mycket när jag kollar på vloggar och på YouTube och sånt här, att det liksom, det verkar liksom inte finnas någon gräns på hur mycket pengar folk har, för att alltså överlag folk konsumerar så himla mycket. Och det är liksom så här, folk kanske typ renoverar och bygger ett helt nytt kök och sen bara nah, vi blir inte så nöjda. Och så har de köket i ett halvår och river ut det och bygger upp nytt. Och liksom ett kök är ju inte billigt. Och liksom det är inte så här billigt, det är ett IKEA-kök precis. Så det är ju typ så här 500 000 som bara kastas ingenstans. Och liksom 500 000 för mig, det är jättemycket pengar. Jag har aldrig ägt så mycket pengar. Så man blir lite så bara, hur? Jag har fått på mig lite kläder i alla fall. Alltså mitt smink blev så fläckigt idag. Det blev inte alls bra. Jag ska faktiskt ta och börja städa, för att vi har inte städat på jättelänge eftersom vi har varit sjuka. Så att här är ju lite extra skitigt. Lite snabbt i köket, för jag ska storrensa här och göra om imorgon tror jag. Så då tänker jag att jag storstädar där också mer då. Sen städar jag av här i vardagsrummet, båda toaletterna, sovrummet. Jag ska faktiskt ta av den här duken för att vi har spillt massa mat på den som ni kan se. Så den behöver tvättas. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, so you make me strong. Jag har kommit ganska långt nu. Jag är färdig med köket, båda toaletterna och vardagsrummet. Nu är det bara sovrummet kvar. Och här ska jag bara dammsuga och torka golvet. Inget mer precis, och plocka undan ovanför sängen, för här är massa skit. Jag väntar bara på att golvet ska torka där inne. Så ska jag flytta in tvättkorgarna och sånt igen. Sen här i vardagsrummet, det enda jag ska göra är att torka av borden också. Jag fick mitt paket från Lyko nu. Vi öppnade sen när jag har städat färdigt. Jag blev jätterädd, för någon som ringde på och man bara, what the fuck, vem fan ringer på? Och så öppnade jag och skulle ta emot paketet och så höll jag på att tappa det. Så jävla stel. Jag passar även på att ta alla såna här mikrofiberdukar som jag använt när jag har städat. Lägger bara in allt här. Jag har ännu fler grejer här i som ska tvättas, lite handdukar. Jag la även i mattan. Så kör jag en 60 tvätt på detta. Plant your seeds in.
Okej, äntligen färdigställd. Jag ska faktiskt göra en TikTok av den här Lyko-paketet. Så jag tänkte att jag ska spela in det nu. Var är bäst? Där kanske. Där kanske. Sådär. Jag har inte plats med min rumpa här. Jag behöver flytta på lite grejer. Jag tror det blir bra. Jag vet inte. Jag är jätteskakig i händerna. Alltså jag har svårt att hålla kameran eller mobilen still. Och sen så har jag brunnit en sol på fingrarna. Det ser inte så fint ut. Här är i alla fall mitt lilla paket från Lyko. Så jag köpte nagellacksborttagning för att jag har ingen. Jag har haft så himla många. Så jag har inte behövt köpa sånt här på flera år. Men nu har de faktiskt tagit slut. Så jag bara gick in på nagellacksborttagningar och så ville jag ha en utan aceton. Och sen så bara jag tog den billigaste jag kunde hitta. Oh, sen så köpte jag faktiskt ett läppglans. Från Essence. Kostar 13 kronor tror jag. Och det är bara ett helt genomskinligt läppglans. Och jag älskar ju att ha glansiga läppar. Jag tycker det är så himla fint. Mascara köpte jag. För jag har ju stora mascaraproblem. Och den enda mascaran som jag har hittat. Som funkar för mig. Som inte kladdar över hela ögonen. Det är ju Sensize 38 graders mascara. Den är jättedyr. Den kostar typ nästan 400 kronor. Och jag skulle vilja hitta ett budgetalternativ. Och den här från Essence. Den ska ha ungefär samma egenskaper. Och det här ska också vara en 38 graders mascara. Så jag tänkte, varför inte testa? Jag tror den kostar 45 kronor. Och om den nu funkar så är det ju skitbra. Då sparar jag väldigt mycket pengar på mascara. Så jag tänkte jag ska göra en TikTok med den här där jag testar den. Jag köpte även en ögonbrynspenna. Den här är också från Essence. Den hade bra recensioner. Kolla på henne. Selma äter inte papper. Det är kul att hon sitter och biter det i 1000 bitarna precis har städat. Selma! Gå väck därifrån! Nu vet jag inte riktigt vad jag sa. Men jag har köpt ganska mycket saker från Essence. Men det är ett väldigt billigt märke. Och de har mycket bra saker. De har bra recensioner. Och det jag har testat från Essence innan har varit väldigt bra. Jag köpte två nagelgrejer. En sån här nagelstärkare som jag pratade om i förra vloggen tror jag. Som jag ska börja använda. Och den här skulle man applicera 2 gånger i veckan på naglarna. Och skulle hjälpa att få naglarna att bli starkare. Så den ska jag testa. Och sen så köpte jag bara en sån här quick dry top coat för att jag hoppar nagellack för att det tar så lång tid innan det torkar. Men den här bra recensionen skulle funka bra och ja, så jag ville ha den för att jag ville göra fransk manikyr sen. Så tänkte jag att det kan vara bra. Men det var allt som jag köpte på Lyko. Just det, jag kommer länka allting nere i beskrivningen som vanligt av det jag har köpt och även skriva någon eventuell rabattkod om det finns någon som ni kan använda. Åh, vad det är skönt! Sebbe? Ja? Jag kollade på ljusröret i badrummet. Ja. Och där var en sån. Där var en sån. Vad nu heter. Ja, men jag kan inte se någon på det. Då kan man inte äta någon. Då kan man bara köpa att allt lyser så funkar. Och vi myser. Tova och Selma. Myser. Myser. Vi myser. Mys. Miss.
Oh, look at that. Looks like Bongo's finally warming up the suit. Oh! Yeah, we just got off on the wrong boat. We're best buddies now. Jag har haft den här utrustningen här hemma ett litet tag, men jag har inte öppnat den. Jag har köpt en powerbank. Och sen så har jag köpt en sån här ett mobilstativ med en ring light. Nummer ett, att jag ska kunna göra TikToks så att det är bra ljus och så att jag har någonting som faktiskt kan hålla telefonen. Och nummer två, nu när det är mörkt så kommer det ibland vara mörkt när jag sminkar mig på morgonen och vi gärna kunde se vad jag gör. Och vi har liksom inte bra ljus någonstans. Men där är det här stativet i alla fall. Nu låter den jättemycket, men nu får vi tåla. Och anledningen till att jag köpte den här powerbanken, det är för att alltså här är inga eluttag överhuvudtaget i det här badrummet. Inte i det andra, för den delen heller. Så för att den här ska fungera så behöver jag någon form av strömkälla. Så tänker jag att det funkar med den kanske. Så jag antar att man skruvar fast den här. Jag håller ju på att lägga ner jättemycket mer tid på mina sociala medier just nu. Med YouTube och med Instagram och med TikTok. Så jag behövde bara lite ny utrustning för att jag ska kunna göra det jag tänkt att jag vill göra. Okej. Så ser den ut. Oj. Spänna fast den. Har vi telefonen här. Jag tänker att man kan sätta den. Ha! Det blir ju skitbra. Jag har lite TikToks planerade som jag ska spela in. Det blir nog inte denna veckan för att jag har lite annat jag måste göra i och med att jag vloggar och sånt här. Men jag har lite planerat. Så ni kan ju följa mig på TikTok. Jag la ju upp lite grejer. Men sen så kom jag lite såhär av det. Jag vet inte, liksom jag tycker det är lite svårt med TikTok, för typ TikTok känns som ett sånt här ställe som man liksom, ja men typ man behöver vara snygg för att det är det som TikTok handlar om. Vad händer här? Nej men typ TikTok känns som så här, typ man måste vara en snygg vit tjej. Och jag sätter inte in mig själv i den kategorin. Så jag vet inte, jag typ så här kommer av mig lite och bara ja, ska jag verkligen göra det här? Känns lite cringe. Men ja, jag är back on track och kommer ha jättemånga idéer som jag ska filma in och sånt här. Så jag tänkte att jag kanske ska göra lite mer typ skönhetsgrejer för att jag tycker ju det är kul. Men jag känner inte riktigt att YouTube så här är plattformen jag vill hålla på med det på. Ska jag bara ladda upp den här och sen kan jag använda denna till den här förhoppningsvis. Jag är väldigt nöjd. Den kostade 299. Det var en med lite mindre stativ som kostade 199 också. Åh, nu skriker Selma. Vad är det? Vad är det? Va? Men alltså, tog sig okej. Va? Kom här. Kom här. Jaså? Det är jävligt. Hej Sattis. Diana. Selma! Men kom hit. Men vad är det med dig Selma? Vad är det? Vad är det? Va? Vad fan är det med dig? Va? Vadå? Ni är så konstiga. Varför? Alltså jag tycker det är så jobbigt att redigera TikToks. För alltså, redigeringen på TikTok är typ alldeles för simpel. Alltså, den är så lätt så att det är jobbigt att använda den.
Och jag blir bara jättefrustrerad. Jag vill liksom... Oh. Jag är ju van vid Final Cut Pro när jag redigerar saker. Så det är liksom... Oh. Jag tycker det är så mycket lättare. Alltså jag blir bara liksom helt jävla frustrerad när jag försöker redigera TikToks. Färdig! Jag har glömt att lägga tillbaks badrumsmattan. Jag har redigerat en massa. Jag satte mig vid datorn igen och redigerade på gårdagens vlogg. Och helvete vad lång den är. Alltså just nu har jag klippt bort hur mycket som helst. Och den är mer än en timme lång. Så jag kommer få klippa bort jättemycket. För riktigt så lång vill jag inte att vloggen... Alltså jag blev så jävla arg på dig. Släpp in mig. Du kan inte gå och sätta dig vid datorn bara för att jag springer iväg i typ en sekund. Det var tur att jag gjorde det. Sherlock. Jag kunde köpa det där mycket billigare nu. Skulle jag säga mig jättearg. Sjölök? Men det vinner hon inte. Nej. Okej, jag vet inte om jag diskar eller du är ungefär. Okej, jag har bara diskar ändå så. Ja, då så. Dansa, Sima. Sima, dansa. Va? Vem är det där? Sima? Du kan kamma dem så länge. Ja. Här i köket så blir de glada. Båda två är ju här nu så. Ska ni bli kammade? Ska vi kamma? Kam, kolla. Vad händer? Men Sebastian! Här ligger fullt med tvätt i torktumlaren som inte vi har vikt in. Jag rullar alltid in, alltså, de här till kuddarna i hela outlet. Så är liksom allting här i, så har man koll på det och så försvinner inget. Här är den här påsen som har stått här nu i mer än ett dygn. Så jag ska slänga kattbajs, så jag ska slänga det också. Hej då! Nu när jag har varit ute och gått så har vi fått leverans av kattsand, det är det vi har köpt. Det är ju en order men det har blivit två paket. Så det kommer ett paket till imorgon. Men vi brukar ju köpa... Typ, där är fyra i denna så fyra nästan, så åtta påsar köpte vi på en gång så att vi har hemma. Jag ska kolla powerbanken för jag la ju den på laddning här. Den är fulladdad nu så jag tänker att vi provar den här ringbelysningen. Åh, helvete vad ljus himla hem. Ska vi se. Man kan ha varmt ljus och kallt ljus. Jättekallt, lite varmare, jättevarmt. Det här är, tycker jag, en lagom ljus.
vad varm och skön den var. Men jag tänkte passa på att svara på dagens fråga. Nu när jag ändå står här. Och jag är fan osäker på om jag har svarat på den här innan eller inte. Så jag ber om ursäkt om jag har svarat på den här innan. Har du planer på fler tatueringar slash piercings? Piercings har jag väl inte direkt några planer på att göra någonting mer. Jag vill ju ha en tatuering för Siri. För jag har ju för de andra katterna. Jag har ju Selma här, hennes ID-nummer. Och sen har jag ju Sigges ID-nummer här. Och jag tycker liksom det ser bra ut med den texten här. Nu ser ni inte den för jag mår på mig. Men för Siri så vill jag göra ett porträtt av henne. Som jag vill ha någonstans på armen. Troligtvis på denna armen, för jag har redan ganska mycket tatueringar på den här armen, så vill jag fylla på. Och jag vill liksom inte ha ett sånt här jätterealistiskt porträtt av Siri, utan jag vill ha mer så här typ line art av Siri. Nu kan ni ju se lite bättre, här är min tatuering för Sigge. Och sen här är min tatuering för Selma. Jag ska inte visa tuttarna, men ni ser, de sitter liksom på samma ställe. Sen här är min tatuering för Sebbe. Han skrev det här i ett julkort till mig och så har jag tatuerat in det och hjärtat han ritade. Denna såg ni nog innan, men jag har de här rosorna här på armen. Tycker det är jättefint. Vi brukar inte ha det tänt så här i taket och sånt. Utan vi brukar gå runt i totalt mörker. Men jag tänker att jag får ju ha det lite tänt nu när jag vloggar. Men jag behöver göra lite jobb här vid datorn och bara svara på lite mail och bara planera lite morgondagen och fylla i min almanacka. Jag satt vid datorn alldeles för länge och jag gjorde grejer som jag inte skulle göra. Jag skulle inte redigera nu när jag satt där, utan jag skulle göra annat. Men jag redigerade, så nu har jag inte hunnit göra det andra jag skulle göra. Jag blev så trött på mig själv. Jag och Sebbe måste iväg typ direkt när vi har vaknat och ätit frukost. För vi hade egentligen behövt flytta på bilen nu. Men det har vi inte gjort, så vi tänker att vi gör det direkt imorgon. Och så ska vi ut till Väla. Vi måste köpa vad heter det, såna här tabletter, disktabletter till diskmaskinen. Det är typ 3 kvar. Och vi ska köpa ett nytt lysrör. För nu, jag vet, jag fick inte tag på de som har ringt mig på telefon idag. För jag ringde dem en gång och då svarade de inte. Sen glömde jag bort det och sen var klockan efter 4. Jag antar att de inte jobbar efter 4. Men vi har ju kollat, vad heter det, glimtändare eller något sånt här. Det finns inte. Så då antar jag att man bara kan sätta dit ett nytt ljusrör. Och då ska vi testa att köpa ett på Biltema och se om det funkar. Men det funkar så vet du fan. För vi vill ha det mörkt i köket, jag vet inte. Jag ska ha kamomillte. Det ska ju vara lite så här sövande, sägs det. Så jag dricker det på kvällen. Kolla vilka sötvarelser som ligger här. Hej. Jag ska lägga mig hos dig. Det är dags för mig att krypa ner i sängen och sova. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa del av vloggveckan. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.